Hej och välkommen till Gemensam Framtids webb-tv-sändning som vi gör direkt ifrån Ekumeniska centret i Alvik. Det går också bra att titta på den här sändningen i efterhand och det kan du göra på Gemensam Framtids hemsida eller på YouTube. Jag som står här heter Susanna Järlund och jag jobbar med kommunikation för Gemensam Framtid och för Svenska Baptistsamfundet. Idag är det årets första sändning och vi kommer att återkomma här på tisdagar klockan 14 med några undantag vid helger och lov framöver. Så välkommen hit. Du kommer som vanligt kunna skicka frågor till programmet och det kan du göra på adressen live@gemensamframtid.se. Och om vi inte hinner svara på din fråga under programmet så kommer vi ta upp den i nästa program. Du som tittar direkt har också möjlighet att ställa frågor via sändningsfönstret där det finns en chattfunktion. Idag så har vi med oss Ann-Sofie Lassell som är ordförande för Kyrkostyrelsen i Gemensam Framtid. Och vi har även Lasse Svensson som kommer att vara med oss om en liten stund. Och vi ska börja med att prata med dig Ann-Sofie. För nu har ju Gemensam Framtids styrelse äntligen lagt fram ett förslag på en kyrkoledare och två biträdande som ska vara ett gemensamt ledarskap. Och min första fråga till dig är, varför har det tagit så lång tid? Ja, först kan man ju säga att det var en process förra året inför bildarmötet. När församlingarna fick nominera personer som skulle kunna tänkas vara aktuella för ett kyrkoledaruppdrag. Nu blev det inget beslut i bildarmötet och då skickades frågan till kyrkostyrelsen för bearbetning. Och därmed också valde vi att gå ut med en ny nomineringsperiod. Så att förutom de som tidigare var nominerade och blev tillfrågade så hade församlingarna möjlighet att fram till 17 november i höstas lämna fler förslag. Och under hösten så har sedan styrelsen arbetat med att intervjua och samtala med de föreslagna kandidaterna. Och haft en öppen process med samtalstillfällen också offentlig. Och det är klart från 17 november till nu så är det ju inte så lång tid. Nej, just det. Men hur har ni resonerat då kring just att lägga fram de här tre kandidaterna? Först valde ju styrelsen tidigare i höstas att efter ett samtal kring ledarskap och frågan synen på ledarskap välja en hållning att vi vill se ett gemensamt ledarskap på tre personer. En kyrkoledare och två biträdande kyrkoledare som väljs tillsammans. Det har funnits också en profil, framtagen kompetensprofil för kyrkoledare. Och vi har gjort intervjuer och värderat utifrån den profilen på dem, utifrån de kandidater som har funnits. Så sammantaget så har kompetensprofil, samtal, utfrågningar, intervjuer legat till grund för den bedömning tillsammans med också referenser på de aktuella. Har det varit svårt? Har det varit svårt att enas om vilken ni ska lägga fram? Det har varit en process med samtal naturligtvis i styrelsen. Och vi har fastnat för personer som vi ser svarar högt mot den kompetensprofil som togs fram och som brinner för visionen gemensam framtid och bygga forma en ny kyrka. Mm. Jag undrar ju också då varför det, nu är det en metodist och två missionare om man säger. Varför är det ingen baptist med bland de tre föreslagna? Vi tycker från kyrkostyrelsen att det är viktigt att inte cementera att vi bildas av tre samfund. Vi bildar en ny kyrka tillsammans. Vi kommer med våra olika traditioner och att de bidragen in, men vi ser det inte som det viktigaste att det ska vara representanter från samfunden, kyrkorna, in i nytt ledarskap. Utan det viktiga är med ledarskapets sammansättningsinstrument. De personer det handlar om. Mm. Och de här tre personerna, kommer att kunna få bekanta sig någonting mer med dem här innan valet ska ske då i Linköping i maj? Mm. Vi har ju då som förslag till kyrkoledare Lasse Svensson och som biträdande Olle Alkholm och Sofia Kammeri. Alla de tre är på olika sätt involverade i arbetet redan med gemensam framtid också utifrån sina tidigare funktioner. Men vi hoppas att vi ska kunna erbjuda möjligheter till samlingar och att de får möjlighet att presentera sig. Kanske också via webben och hemsidan. Mm. Vi tackar så mycket för det så länge och nu ska ni få byta plats. Tack för det. Och
Medan ni gör det ska vi passa på att pålysa att fastematerialet Böner och blad är på väg ut till församlingarna. Och det är ett häfte som innehåller en bibelläsningsplan och reflektioner att användas under fastan. Så ta gärna en titt på det när du landar i brevlådan, och det går jättebra att beställa fler om ni vill ha till bönegrupper och andra i församlingen. Nu säger vi hej och välkommen till Lasse Svensson. Tack så mycket. Igår kom ju beskedet att du föreslås som kandidat till kyrkostyrelsen tillsammans med Ola Alkholm och Sofia Kamnerin som biträdande. Kyrkoledare. Vad sa jag? Kyrkostyrelsen. Jaha, det var fel. Ja, nej, vi tar om. Kyrkoledare för gemensam framtid. Kyrk hade jag med. Hur känns det idag? Jo, idag är det väl lite märkligt så. Tillbaka i allt vad som var planerat. Igår fick man liksom lite grann sätta åt sidan, för det var mycket samtal och mycket tidningar och journalister och sådär, och man blev fotograferad och sådär. Så det blev en lite annorlunda dag, kan man väl lugnt säga. Så idag är det väl mer tillbaka i det vanliga, även om det på många sätt känns lite annorlunda också idag, kan man säga. På vilket sätt då? Ja, det känns ju spännande, men som var utmanande och väldigt roligt. Samtidigt som det är med stor respekt, alltså ett fantastiskt stort uppdrag känns det som. Och jag är medveten om att det här är ju någonting som vi väldigt mycket gör tillsammans. Så det gäller ju inte bara vi tre då som är föreslagna, att om vi skulle välja, så att det är oss det hänger på. Det känns i och för sig väldigt skönt. Så räknar vi väldigt mycket med Guds ledning. Det måste vi göra vad vi gör. Men du nämnde någonting om att du är tillbaka som vanligt idag på jobbet. Hur tror du att den här utnämningen kommer att påverka ditt arbete under våren? Ja, alltså det är ju rätt så speciellt i och med att jag finns då som processledare idag anställd och har jobbat i 1,5 år som det är. Så på många sätt så innebär det att jag på ett ännu mer tydligt sätt förbereder det som ska komma och vet ju då att det arbetet syftar fram till att möjligen kan vara vi tre då som ska gå in i detta. Så att det är klart att det landar väl ännu närmare en själv, så att säga, det personliga då. Men så att det känns ganska spännande just att man finns lite dubbla funktioner nu då. Det är väl ingen funktion kanske att vara nominerad, men att vara processledare och vara del av kyrkoledningen idag, det blir lite annorlunda när det siktar till att det möjligen är en själv som ska, jag själv som ska ta över, så att säga, efter mig. Eller hur det nu blir. Ja. Men förutsatt att det nu blir du, vad är det första du kommer vilja ta tag i när du kommer tillbaka här i höst efter semestern då? Ja, just det. Alltså det ligger ju lite i detta att mycket, alltså jag tycker ju processen är kanonbra som vi har gjort. Sen finns ju massa saker som vi inte har gjort såklart och som ligger lite längre fram. Så att med väldigt mycket nu syftar ju till att göra sak efter sak för att på ett tydligt sätt etablera det som är kyrkan. Jag hoppas ju att vi kan jobba mycket med de här identitetsfrågorna. Vad är det som är vi i gemensam framtid, och vad betyder den teologiska grunden för oss, och vad betyder förhållningssätten i den teologiska plattformen och strategiska plattformen och så vidare. Och det tycker jag är jättespännande att få fortsätta att arbeta. Så väldigt mycket handlar om ett fortsättande. Men det är klart, allt vad vi gör, allt vi syftar till, måste vi på ett tydligt sätt visa att vi gör det för det som är vi gemensamt, det vill säga för enskilda församlingar som ska känna stöd och få möjlighet att skärpa sina redskap än mer i den uppgift som vi tillsammans står i. Kan du säga någonting som känns särskilt roligt med att kunna få leda ett nytt kyrkosamfund? Ja, det känns just nu, så känns det väldigt mycket som känns väldigt roligt. Det är svårt att peka ut någonting sådär, men att alltså, det här är ju för mig, alltså, att vi har byggt gemensam framtid tillsammans. Det är ju jättefantastiskt. Och det värsta som kan hända, tycker jag, det är väl kanske att vi bara fortsätter som förr, utan vi behöver spänna vågen. Vi behöver se att vi tillsammans kan lära varandra och nå ännu längre. Och det är en jättestor utmaning, och allt i det är ju väldigt roligt, tycker jag. Mm. Vi ska faktiskt ta och avrunda där. Säga tack för idag. Vi kommer att vara tillbaka igen om en vecka, den 24 januari, och då är det Lasse som kommer leda programmet. Mm. Men jag tänkte att vi skulle avsluta med en bit tillsammans, och jag tänkte att du kunde göra det. Ja, gärna.
så tackar vi dig Gud för den här dagen. Tack för allt vad du ger till oss. Och tack Herre att vi får ge vidare det vi får utav dig till människor som vi möter. Vi tackar och prisar dig för att vi får stå i din tjänst, att vi får vara din kyrka. Och vi ber om din hjälp och din vägledning över våra liv och ber om välsignelse över våra liv. Och vi ber om vägledning och välsignelse också över det som är vår kyrka, gemensam framtid. Vi ber i Jesu namn. Amen.